God morgon! God morgon. Hej. Det är fortfarande natt ute, ser du. Ja. Aha. God vilket, kväll. Vilken energi. Åh, Sheriff Hult! Det har man inte sett på ett tag. Vad som händer här inne? Nej, jag... Titta på mitt huvud, titta! Titta på mitt huvud, titta! Vänta. Ja! Titta! Kolla! Har du bytt sheriff, eller är det en cosplay? Jag är en sheriff. Ja, då så. Tack. Welcome to the arbetsstyrka. Tack, tack. Eller vad man säger. Ja, riktigt sådan. Det var på grund av Martin vem här som... Jag har missat det här helt. Ja, jag vet. Jag skapar jobb i den här staden, va? Aha. Aldrig varit så mycket polis här. Sheriffer, alltså. Nej, exakt. Det är ett sätt att se på det. Här. Kolla här. Jag fixar jobb åt alla här. Jag tycker att det är kanske dags för att rösta om ny borgmästare om det fortsätter så här, va? Partner. En 16 och en 16. Tack. Och jag partner. Hade också behövt köpa... Yes, man. Kom med mig en gång här. Hur mycket kostar skott? Kom med mig en gång här. Det är 4 för 16. Jag vill ha en... Jag kommer ihåg en sak från sist vi sågs. Att du behövde en sak. Och jag kanske... Jag har ju småbörjat lite med min... mitt general erection store här. Så att jag har någonting som du vill ha. Okej, okay. Det är spännande. Fint har gjort det. Tack. Kika på det här. Ja, yes, ye! Is that all you have? I have 63 more. Oh! And it's purchasable for you. How many? Eftersom att du är du så kan jag ge ett bra pris på 3 guldmynt. Det där var 2. Nej, nu har du räknat fel. Droppa bara så. Det är svårt att räkna man har jord i hand. Jag hade 1 guldmynt och nu har jag 3. Okej, men vi kör så lite grann då. Okej, men du får det för 1 guldmynt. Okej. Här. Och så får du dem. Perfekt. Tack. Du, det där är värt 50 guldmynt. Va? Du snackar med Marre så kan han trade det. Men du får inte säga vem det var som sa det, för att då kommer han och liksom, för han är ju lite så här skeptisk mot mig, så... Marre? Mm, hej. Jag vill trada in en grej här till dig. En emerald. Ja, precis. Du kan få 10 guld. Mynt, ja, alltså. Nej, men fast lite mer kanske. 80 kanske, vi snackar. Va? 80? Nej, fan inte. Nej, men okej. Okay. Har du något exempel på vad det är tillbaka. I världen? Dela tillbaka. Va? Så vi landar någonstans. Min. Ja, då 10. Ja, det är det högsta jag kommer gå. Nej, 30. Men den är ju inte värd någonting här, eller kan man köpa den någonting någonstans? Jag har hört lite nys om att den kan vara värd någonting. Någonstans. Ja, grejen är att jag hade gett minst 100 för dem. Jag har inte de pengarna. Ja, och jag hade gärna också gett det, men jag har inte de pengarna heller. Okej, okay, men vi säger 20 då. 20? 15. 18. 16. Okej, okay, 16. Okej. Okay. 16, det är fan vi... Snackar vi rent guld? Nej, det är rent guld. Oj, vad händer här? Oh, vad är det här för liten trading business? Jag visste inte att du köpte... Ja, han hade en smaragd, så han fick asmycket pengar för den precis. Jaha, kan man fortfarande... Är det fortfarande up for offer, eller? Nej, nu har jag den en, så att nu behöver jag inte ha fler. Men om du vill ha fler? Nej, men jag vill inte ha fler. Jag behöver en. Det var först i kvarn, Matte. Getting scammed by my own partner. How did you do? Fan. Jo du, Hasse. Så här var det. Jag hade skaffat någonting till min partner. Han behövde grusig jord. Så jag sålde det till honom. För 3 guldmynt. Fick 2. Gav tillbaka en emerald till honom. Och så gick han och sålde den för 16 guldmynt till Marre. Scammed. Men var inte du med på det då? Nej, alltså jag sa ju bara det på skämt att man kunde sälja det till Marre för att han skulle gå med på att få tillbaka en emerald istället för att få en guldmynt tillbaka. Så. Och nu har han ju tjänat på att trada med mig. Ja. Helvete. Ja, jag vet, han kan ju inte förstå att det var ett skämt. Nej. Fan. Jävla skit. En annan...
Är det här din shop? Mm, jag håller på att skapa en general shop här så att jag kan sälja allting. Men jag behöver köpa en licens för det. Men det är sånt kan du fixa. Ja, det kan jag. Mm. Jag behöver bara veta det. Du är inte välkommen här längre. Jag hörde er viska om mig. Tror inte att något går runt om mina öron. Fan, börjar du tycka illa om mig nu? Hur fan kan du höra vad vi säger när dina öron är under 3 kilo blöja? Det är min fråga. Mm. Det är lite tunnare tyg precis. Ja, det är nya modellerna. Ja, det är de här för lite mindre barn. 2 kilos blöjor. Mm. Nej, men nej, vad fan. Du snodde ju ett guldmynt av mig och så tänkte jag vara lite rolig och bara haha, men du kan få tillbaka en smaragd och sen så bara går du och säljer den och så tjänar du massa pengar på min deal när jag försökte vara snäll mot dig och ge dig en stack grus i jord. Va? Där hörde jag 3 guldmynt. Jag fick 1 guldmynt! Jag gav dig 2 förut. Ja, men du känner inte att du liksom såhär, du fick en smaragd och du sålde den för 16 guldmynt. Du kanske borde ge 8 guldmynt till min partner in crime som jag varit fast i en spindelgrotta med. Du gav den till mig och så sa den där är värd 50 rent guld. Gå och fråga Marre. Jag gick och frågade Marre, han köpte den av mig. Jag hade ingen mer info än så. Men det var ju på skämt. Hade jag vetat att den varit värd så mycket hade jag ju gått dit själv med smaragden, fattar väl. Du passar dig för dem där. Jag undrar om han vill ha en häst. Han ska ha en båt. Han vill handla på General Store. Han vill inte ha någon häst. Kom här nu. Nu har han skaffat ny partner med. Det är tydligt det. Kom här nya, bättre gloten. Nu ska vi bli partners och sälja saker tillsammans. Vi bor tillsammans här i General Store. Han måste leta upp gloten. Han... Nej, men tjenare. Vad fan händer här? Ja, han flyttar ut. Han har blivit en stor pojke nu. Han är inte... Han vill inte bo med dig längre. Jag träffar! I'm taking back what's mine. Varför är alltid folk så jävla nosy i den här salen? Det är inte hört vad det handlar om. Varför handlar det om vanlig konversation? Lägg av! Sluta! Jag tar tillbaka vad som är mitt. Om du inte vill bo med mig, då ska jag betala tillbaka min grusiga jord. Jag har betalat för det där. Ja, det skiter väl för fan jag i. Att mitt stall. Nej. Vad hände? Jag har betalat för det där. Det här finns inget kvitto på att du har betalat för det här. Han har sönder min jord till stallet. Du lämnade mig ensam hos Marre utan att säga någonting. Vad fan är det för partner? Du vet jag har mycket flyttat ut. Nej, vad fan är det för rum som är hemma hos Reese då? Jag har 2. Okej, all right. Nej, men jag har 2 partner. Så, nu har jag tagit tillbaka det som är mitt. Vad fan är det frågan om? Jävlar, jag har gloten. Nej, vad är det? Han flyttade ut från vårt gemensamma rum utan att säga någonting till mig. Och nu bor han med Reese. Vad fan är det? Du, vet du vad jag kan göra för dig här? Vad kan du göra för mig? Vad händer? Vill du bo med mig? Ja. Då får du den att bo in hos Marra. Så kan du bo... Kom. Jag har precis börjat inreda här. Här uppe. Det luktar lite fjärt här. Kolla vad fint jag gjort. Ja, titta! Det är min grej som jag gav till dig. Och du kan få plats med säng här med och här kan vi ha lådor så du har med för plats med grejer. Det är bara att säga till om du vill flytta in här. Så du slipper Marra för du tycker inte om han så mycket. Ja, precis. Det finns bara en sak jag måste göra först. Vet du om det är någon som har en anvil någonstans? Något städ? Lind kan inte ha. Jag kommer gå och låna det. Varför gav du mig äcklig handske för? Jag sårade mig. Och nu ska vi duellera till döden. Urna det. I'll take you down. Glot och Bumbi här. Alltså vi har faktiskt en underbar drejka som går att köpa borta. Häng med. Den är perfekt för just såna här situationer. Nu är det någon som måste hålla mig här snart alltså, för jag håller på att spricka här. Först så flyttar gloten ut utan att säga någonting och så är det någon annan som börjar sälja dricka mitt mot min dricka. Alltså du kan ju inte säga att det här ser likadant ut.
Huh. Ah. Ja, okej. Okay. Var är... Okej, okay, nu kör vi skylt för skylt här. Ha. Okej. Okay. Hallå. Ha. Ja. Ja, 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 ja. Ha la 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 la. Ja, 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 ja. Mm, nej, det är faktiskt ingen C-färg. Det är kanske samma färg, men det här okay. Bak är i alla fall inte lika. Okej, okay, ska vi göra den här leken en gång till? Oj, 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 oj. Ska vi göra den här leken en gång till? Nej, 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 lugn, lugn, lugn. Släpp dynamiten, släpp dynamiten. Släpp dynamiten. Och just det, jag är en sheriff. Det är lugnt, du kan få rea på drickan om du vill. Ska det bli duell eller inte här? Jag har sårade känslor, och om det är någonting som betyder någonting i den här staden så är att om man har sårade känslor, då är det duell som gäller. Jag går och lägger mina värdesaker i mitt nya rum, så duellerar vi. Jag känner att det viktigaste för mig är att duellera mot Marre som har tagit... inte gå bort härifrån. För Marre har tagit min business, okej? Okay? Det är min viktigaste duell. Jag kanske kan få ut all min aggression på Marre först innan. Så kanske jag inte behöver duellera mot Gloten. Vad är det här med hela skit? Han är ju din partner som svek dig. Ja, jag kan skjuta honom när som helst. Go, go. Okej, okay. Vem räknar ner? Borgmästaren. Räkna ner då? Ja, okej. Okay, Hubbe, räknar du ner? Från 5 eller från 10 eller från 3? 3. Från 3. Okej. 3. 2. 1 0 Oh! Oh! Akta dig, Hubbe. Vi ska. Oh! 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 Jag ser ingenting. Vilken lodge. Oh! Oh! Oh shit! Oh, jävla spännande. Vad händer alltså? Vem kommer falla? Martin Böhm pushar. Pushar! Han lägger pushen! Ja då! Nu måste du ta bort! Det var en bra business med oss, det varade. Business. Var det bra? Jag ska vara the bigger man här. Och bara se andra, vända andra kinden till. Här. Kanto. Ja. Får tillbaka det där. Ja, tack så mycket. Hult, sker det fullt om du kan komma hit. Borde inte han är fängelse eller? Ja, här har du. Tack så mycket. Jag tänker vända andra kinden till och kommer inte duellera mot Gloten. För att jag vill respektera det förhållande vi har haft. Eftersom att jag har fortfarande någon respekt kvar att ge. Men nu vill jag bara gå skilda vägar.